ett hus, någonstans långt ute på landet. På gubben Petsson. Och jag förstås. Hans katt. Findus! Efter Sven Nordqvists världsberömda barnboksserie. Petsson! Petsson! Var räven hos dig i natt också? Vi kan minsann ta hand om våra hörn. Du har ju inte ens skaffat en ordentlig jakthund. Jävlar måste man lura. Nu behöver vi bara en höna. När räven kommer smygande i natt kommer han att tappa tiden för hönor. Va? Nu fattas det bara några fjädrar. Fjädrar? Och var ska du få fjädrarna ifrån? Toro! Toro! Olé! För det mesta har vi jättekul tillsammans. Petsson, jag är en hjälte! Även om du går på tok ibland. Findus, vissa saker är verkligen jättefarliga. Du kan ju vara stolt över mig någon gång. Jag är stolt över det. Petsson. Claes Månsson. Vad är det här? Det är en sängfjäder. Jag kan äta vad jag vill utan att bli tjock. Det är bara mina kläder som krymper. Eva Ros. Allan Svensson. Och jag är såklart också med. Findus. Visste du att jag egentligen föddes 3 gånger om året? Nej, Findus. Du har bara föddes idag 1 gång om året. 2 gånger. Snälla. Okej, 2 gånger. Ja! Petsson och Findus. Roligheter. Biopremiär 1 augusti.